Max, sportdelen tack. Jag håller på att läsa den. Det är möjligt, men det är jag som betalar prenumerationen. Var inte ledsen. En dag när du får egna barn så kan du ta sportdelen från dem också. Det är enda fördelen som finns med att vara pappa. Tyst! Jag håller på med mitt segertal. Men skolvalet är väl inte förrän imorgon? I övermorgon. Fast redan på onsdag kommer jag vara ordförande i Moderat skolungdom. Har fröken några önskningar om hur hon vill bli titulerad? Varför inte fyren? Max, jämför inte din syster med tyska diktatorer. Åtminstone inte så här tidigt på förmiddagen. Ni var avundsjuka. Till skillnad från vissa andra bryr jag mig faktiskt om vårt lands framtid. Hör du, lilla gumman, jag ska tala om för dig att redan på 60-talet så stod din far högst upp på barrikaderna i Stockholm och slogs för de saker han trodde på. Chips, tips extra och mellanöl på Konsum. Mamma, se upp pappa. Han håller på med sin vänsterpropaganda igen. Snälla söta Che Guevara, när ska du inse att valet är avgjort, kampanjen är slut? Dessutom har jag någonting mycket viktigt att meddela familjen. Tack, jag visste det. Han kan inte vara med riktiga pappa. Tyvärr, gumman, just den gången somnade han faktiskt inte. Det är så här att er mor har blivit erbjuden att pröva på jobbet som kontorschef i 6 månader. Chef? På banken? Ja. Och om det går bra och hon tycker om det så får hon behålla det. Men det är ju otroligt. Varför har du inte berättat det för nu? Jag försökte igår kväll men jag lyckades inte överrösta Tommy Engstrand. Ungar, hörde ni? Vi har fått en chef i familjen. Mamma, vad får du månaden? Ja, men det har väl ingen betydelse, Lina. Lina, det här är precis detta som sossarna har slagit för i alla år. Jämlikhet mellan könen. Och då spelar pengar ingen som helst roll. 21 000. 21 000! Jag har inte tagit ja än. Jag vill först meddela familjen att det kan nog bli rätt mycket jobb. Oha. Det löser sig, gumman. Men det är klart du ska ta det. Vi får väl hjälpa. Alltså, åt 21. Men dessutom så skulle det vara ett slag i ansiktet på kvinnosaksrörelsen om du tackar nej. Skit i kvinnorörelsen. Tänk på pengarna. Okej. Okay. Tycker ni jag ska ta det då? Ja, då gör jag det. Lena Svensson, bankchef. Va? Klockan fortfarande 8:30. Max! För sista gången, batterien är till köksklockan, inte till din freestyle. Bästa stunden på dagen. Shh, det är semifinal. Får kunna ha sin post? Det är ju sett boll för bövelen. Ja! 2-1 till Edberg. Där fick han tysken. Jo, invadera Polen gick bra. Men en enkel stoppboll, det klarar de inte. Du fattar väl att det syns? Vilket? Att du är avundsjuk på morsan. På att hon känner mer än du. Hör du, min lille manschauvinist. Nu ska jag informera dig om en sak. Det spelar ingen som helst roll vilket kön du har. Det är arbetsförmågan som avgör vilka förmåner du ska ha. Okej. Okay. Hur mycket skulle morsan tjäna? 21 000. Och du tjänar? 11 900. Ja, det är inte bara arbetsförmågan. På posten har vi en annan policy än på banken. För oss är kamratskap och laganda viktigare än pengar. Okej. Okay. Då var det gjort. Ni tittar just nu på den nya kontorschefen på Ekberga Sparbank. Och utan ert stöd så hade jag aldrig vågat tacka ja. Det känns helt overkligt! Ha en storslagen seger för jämlikheten! Som måste firas!
Så nu ställer du vid spisen och lagar till något gott. Hela banken ska på affärsmiddag ikväll. Och chefen från huvudkontoret kommer ner för att träffa bara mig. Och jag är redan sen. Ja, jag är inte avundsjuk. Jag har väl varit på affärsmiddag själv. När då? Postens jullunch 91. När ni fick en varmkorv med bröd? Två. Och så mycket festis som jag orkar dricka. Max! Du ska ha skjuts till schackklubben så får du skynda dig nu för jag är redan väldigt sen. Kommer. Om du visste vad jag är stolt över dig. Älskling, sitt inte upp och vänta du. Jag kommer antagligen hem rätt sent. Hör rätt så glad. Kom Max. Max! Fick inte brevbäraren följa med på middag? Jo, men han hade inte lust. Dessutom finns det massor av saker att sköta här hemma. Ja, ingenting går ju upp mot en riktig tv-kväll. Sju kvällar i veckan. Har du aldrig velat bli chef? Gumman, ibland får jag en känsla av att du skäms för mitt yrke. Är det så? Ja. Jag som ordförande kan inte ha en pappa som är brevbärare. Postiljon. Och du är inte ordförande än, så ta inte ut någon seger i förskott. Det gjorde jag en gång i tiden. Sen växte du och Max upp. Imorgon blir jag barn. Och då ska jag ta med min skola in i Europa. Ja, nu är det slutdiskuterat med politik. Du har en åsikt, jag har en annan. Det respekterar jag. Det kallas demokrati. Om du och din piprensare till partiledare känner till det ordet. Carl Bildt är en stor statsman. I en liten pojkes kropp. Jag ska tala om en sak för dig, min lilla prinsessa. Att Sveriges välfärd, den byggdes upp av hederliga arbetares svett. Jag vet. Och nu behövs det deodorant. Stefan Edberg, är det för sent att adoptera dig? Since July the 1st, they've had a 50 kilogram weight reduction. It's made all the difference. The cars are now ultra competitive again, having won the championship last year. But Tarquini, the man leading the championship, 7 wins to his credit, trying so hard to get the car to work here at Knockhill. The car does not like going over these curbs. Well, Tarquini taking 7th place away there from Tim Harvey in the Renault. Är du upp? Borde inte du sova nu? Klockan är över 2. Stackare, ni chefer får verkligen ligga i. Vad gör man inte för 21 000 i månaden? Åh, vilka människor jag har träffat, Gustav. De var så roliga och belästa och intelligenta. Du hade bara känt utanför. Hur var din kväll?